Idag är det lördag och det är vår fjärde dag här i Rom och vi är på Colosseum. Ja, så här ser det ut på Colosseum. Det är vår tredje dag här. Onsdag, torsdag, fredag och lördag. Åh, de var ju lika! Oj! Solen steker inte riktigt idag. Nej, solen stekte på förmiddagen. Ja, då låg vi i en park och 40 000 italienare, 40 i varje fall, De stirrar är på oss. dumma i huvudet som går i samma kläder. Det kommer lite tjej och frågade varför vi hade samma kläder på oss. De sa det till sin mamma. Och var typ 10 bast. Det är ett barnvagn. Inte helt okej. Fick du bild? Så jag träffade en kille från Boston. Han var jättetrevlig. Ja, vi ska ut och träffa honom ikväll tror vi på Campo di Fiore. Fast Jag våra ge ska på något disco. Jag orkar inte. 25 euro kostar det. Ja. Helt okej. Sen ska vi äta riktig italiensk mat på en italiensk restaurang. Och här ska vi inte fuska ikväll. Vi ska prova allt. Allt. Förutom sniglar. Jag tror inte jag gillar det. Vi får... Nej. Du vet inte vad som dyker upp ikväll? Alltså här är liksom buffé. Nej, de plockar fram grejer på borden då, men förhoppningsvis så är det lite olika saker. Jag vet inte vad. Så kommer det gå till. Det kommer bli bra. Fan vad gott, jag längtar. Just det, vi glömde säga det här. Det är en videoblogg. Ciao. Ciao.